Varför är jag samlad här idag? Nej, vad är det då? Jo, för att... Tycker hon är väldigt vänlig. Mormor är så snäll att hon ska få en väldigt kväll. Den dag som stöttar hon är en vacker själ. Mormor är vår hjärtedag och vi är hennes barnbarn. Hon är speciell Gulla, alla bäst ikväll Gulla, världens bästa tjej Gulla. Vi älskar dig och Gullan ska få en svavelhandling som ska fixa henne.